Du Sam, du har ju väldigt tät skäggväxt. Det stämmer bra det. Mina föräldrar är inte från Sverige, så därför hade jag en liten annorlunda uppväxt än de flesta där ute. Jag såg till exempel inte svenska klassiker eller kultfilmer när jag var liten, så jag har en hel del att ta igen. Och den här filmen, jag visste inte ens att den existerade innan det här. Så när du tog upp den här filmen så sa du att det här var typ en av de första svenska riktiga skräckfilmerna. Jag tror inte på den tiden det kallades för skräckfilm. Det kallades för rysare. Rysare? Kommer du ihåg det? Det ordet kommer jag ihåg. Rysare? Jag tycker det är fint. När jag växte upp och fick höra talas om den här filmen, då var det som att, har ni sett Besökarna? Nej, vad är det? Det är en svensk rysare. Va? Finns det? Finns det? Det kan ha funnits någon annan lite längre tillbaka. Ni får gärna skriva och kommentera om den. När jag var liten, då var det liksom Besökarna. Det var den enda svenska rysaren som fanns. För den kom ut 88, den här filmen. Ja. Eller det är väldigt sent egentligen för en helt ny genre inom svensk film. Och eftersom jag älskar skräckfilm och älskar rysare så såg jag den här redan som barn. Såklart gjorde jag. Jag tyckte om den väldigt mycket. Blev du rädd? Lite grann faktiskt. Det är ju inte jättemånga scener här som skrämmer slag på en. Hur gammal var du när du såg den, tror du? Ja, under 10 tror jag i alla fall. Alltså, vad gjorde dina föräldrar? Men jag hade eget rum och egen VHS-spelare. Så. Wow. Ingen tv dock. Nej, men både jag och brorsan hade varsitt rum, varsin tv och varsin VHS-spelare. Så det var ju film hela tiden. Ja, visst hade det bra. Den har ju någonting väldigt lokalt över sig. Den är otroligt stockholmsk. Alltså om det är någon som vill känna på hur stockholmska är, det är inte att kolla på de här två idioterna. Det är att kolla på den här jävla filmen. Det är en studie i stockholmska. Ni fattar inte hur mycket stockholmsk den här filmen är. Ni måste skaffa en låda nere vid vägen. Vadå ända nere vid vägen? Men det är jättelångt. Någonting som den här filmen hade också var ju väldigt stora namn. Verkligen. Alltså det här var ju skådespelareliten. Det är ju Kjell Bergqvist, Lena Endre och Johannes Brost framför allt. Och det är inte så jättemånga andra med här. Men det är ju en trio som ändå, så här, till och med jag. Ja, bara precis. Ja, jag fattar. Skulle man liksom förklara för någon att Lena Endre har varit med i en skräckfilm? Det är tyvärr fel för tillfället. Har god försök senare. Och samma sak med Kjell Bergqvist. Eller Jonas Karlsson i Sökarna. Det är kul, för det här är 3 väldigt bra skådespelare. Det är 2 bröder som har skrivit manus, varav den ena har regisserat och den andra skådespelar. Är det han som är brevbäraren? Yes. Tjena! Nu fattar jag varför han är med i den här filmen. Den snubben! Alltså vi snackar stockholmska. Han innehar det maximalt stockholmska. Jag har ingen låda. Tror du ska vara posten med kaffe och macka på sängen kanske? Skaffa en låda. Men Sam, med den här kanalen så har jag tvingat dig att se en hel del skräckfilm. Vi har fått se en hel del svensk skräckfilm de senaste åren som vi inte har varit förtjusta i. Nej. Och nu har jag tvingat dig att få se på en svensk rysare från 1988. Ja. Vad handlar den här filmen om? Nej, men filmen handlar om Frank och Sara som då har nyligen köpt ett väldigt flådigt hus. Titta där är det! Ser ni? De flyttar dit och egentligen så har ju inte de riktigt råd med det här, för Frank är egenföretagare. Ja, det är fräscht va? Ja. Tur man slapp göra skiten själv va? Asså? Och så är det när man är egen företagare vet du. Och han behöver ju sälja grejer för att vara liksom en framgångsrik företagare och kunna betala av lånet på det här huset. Men saker och ting går snett och liksom, det börjar spåra helt enkelt. Det gick inte va? Nej. Ett övernaturligt väsen, kan man kalla det för det? Ja, eller som Johannes Brost säger. Demoner. Precis, uppe i det här huset. Ja, det är väl tråkigt. När man inte har råd att bo i ett hus och så finns det spöken. Ja. Så det är det som händer i filmen. Ja. Två väldigt sammanlänkade saker. Det ena är ett drama. Ja. Jag har inte råd att bo kvar, kommer spöka. Ja. Sam. Vad tyckte du om filmen? För det första, i början på filmen så kommer det liksom så här litet intro. Lite intromusik. Ja. Och jag vet inte om du har reflekterat över det här, men den intromusiken för oss som är liksom födda på 80-talet eller 90-talet så påminner det väldigt mycket om ett 8-bitars Nintendo-spel.
Så det var det första jag tänkte på. Ja. Sen var det skådisarna förstås. Alltså jag är medveten om de här skådisarna. Kjell Bergqvist är jag mest medveten om för att han sa någonting rasistiskt på tv en gång i tiden. Jaha. Hur långt tycker du man kan gå? Man kan gå, om man har bra skor kan man gå långt. Ja, du har ju gått från Kina så att du kan väl gå en bit till. Ja, men, Det där är skitsnack. Det är inget skitsnack. Men om vi bortser från det så det som slår mig direkt i filmen det är att skådespelarna faktiskt är bra. Ja. Till skillnad från sökarna till exempel. Men jag tycker de är övertygande. Du går omkring och oroar hela tiden. Nej, jag mår visst bra. Nej, du gör ju inte det. Jag ser det. Ryck upp det nu. Jag älskar ju Frank. Sitt still där nu. Alltså, jag tycker han gör hela filmen. Här kallar jag för luft. Han är en vandrande citatmaskin. Jag sa hela jävla arslet gick rakt av på mitten där. Nej, men det är mycket här som jag använder fortfarande idag. Det här, jag har spilt choklad på min tröja. Jag har fått choklad på min tröja. Jaså? Han bara åker och handlar och köper sjukt mycket mjölk. Jag tyckte det kunde vara bra att ha lite i lager. Så bara, men det här kan vi ju inte dricka upp. Så bara, nej, ja, men då får jag väl dricka upp den själv då. I början när de ska åka till det här huset så typ försöker filmen härma typ Shining. Alltså när Shining åker i bilen på väg till hotellet. Så är det någon så här skakig helikopterfilmning på den här bilen som liksom, det är det här. Att... Nu när jag säger det så känns det som att den är lite inspirerad av The Shining. Fast ändå inte. Och Ghostbusters också. Ja, precis. För Johannes Brost dyker upp senare i filmen. Yes. Hej. Ja, hej du. Hej. Allan. Innan det så var den typ ändå lite så här småseriös. Ja. Men det påminner lite om så här The Conjuring-universumet. Ja, men sen så kommer Johannes Brost och då, är det så här, då blir det Ghostbusters istället. Ja. Alltså första scenen med Johannes Brost när han dyker upp. När brevbäraren går in i huset med posten. Det är ju en fars. Hej. För det första, på den tiden Ja. kunde brevbäraren bara gå in i huset. Och så kommer en till snubbe. 2 helt okända män går in i ett hus. Var är de då? Inte fan vet jag. Har en konversation. Sen så typ kommer de och bryr sig inte om att de är där. Det står en jävla snubbe där inne alltså. Han verkar helt skruvad. Var det så på 80-talet? Ja, kanske det. Vem vet? Vem vet. Var bättre för. Ja. Det är som att de inte riktigt vågar vara fullt ut skräck. Nej. Utan de måste fortfarande vara lite så här svennebananroliga. Du, jag måste nog glida nu. Nej. Vänta nu här. Vänta. Och jag blir så här lite besviken kanske i rätt ord på hur lite skräck det faktiskt var. I början av filmen när de ska liksom etablera skräcken då är det ju bara så här inzoomningar på en dörr. Om och om. Men det tar ju oändligt lång tid innan vi får reda på vad fan det är för någonting. Och ärligt talat, jag vet typ fortfarande inte vad fan det är. Demoner. Tänkte du något på månen? Jag tänkte på månen. Men jag tycker fortfarande att vissa saker har ett korn av någonting som är så här, men det där är helt okej för att åtminstone vara då. Vadå, hur ska jag kunna ta det lugnt? Hur ska vi betala allting då? Vi har ju köpt bilen och huset. Vi har ju En sak jag måste ta upp. Franks. Att han blir alkis på 5 minuter. I början så är han en typ framgångsrik företagare som kanske dricker en bärs lite då och då. Sen så händer det här. Alltså det är som ett nederlag. Ja. Och han blir full on alkis. Ingen tar upp det. Ingen säger någonting. Nej, men det liksom, jag tror bara det är en helt oskyldig grej på så att se på sprit på det sättet. Med den tanken så ser vi en compilation av hur mycket han dricker. Har du varit med om en sån här grej själv någon gång då? Vilka scener tror du det var som skrämde mig när jag var liten? Jag tror att framförallt den scenen i slutet där man får se en gnutta av spöket demonen.
Den tror jag skrämde dig. Faktiskt inte. Jag tyckte bara det var jävligt coolt. Jaha, tycker du? Och så tyckte jag var så jävla besviken när man inte fick se mer monster. För det är väldigt lite monster. Det är väldigt lite monster. Det är nästan ingen monster överhuvudtaget. Nej, precis. Man hade kunnat se monstret lite tidigare här för att faktiskt förstå vad hotet är för någonting. Men vad skrämde det då? Scenen som skrämde mig var när han ligger med sina barn i sovrummet och man hör de här stora dunsarna närma sig och närma sig och närma sig. Boom! Ja, boom! Ja. Boom! Kan du se... Alltså det är nästan som jag tycker fortfarande så här, inte läskigt men så här, det där är... Det är obehagligt. Ja, alltså det är Kjell Bergqvist som gör hela filmen. Det var flera scener som jag spolade tillbaka och tittade om. Den scenen i köket med mjölken. Jaha. När han bara så här vaknar i en mardröm, går ner och tar en bärs. Fan. Vad håller du på med? Ja, men Frank. Mitt i natten. Och så bara hoppar över sängen och bara spiller ner hela sin fru. Och sen bara går och lägger sig igen. Än en gång, ingen kommentar om hans drickande mitt i natten. Och så går han omkring och är en jävla hunk. Han går där med bringan. Han är alltså tight alltså. Och lite småsvettig också. Och hår, lite fuktig. Du, nu har jag sett på dubbelt så mycket Christer, så nu ska vi skiten hålla. Men som vanligt så har jag vissa frågor till dig, Sebastian. Ja. Som jag hoppas att du kan besvara. Varför lät blixtar annorlunda på 80-talet än vad de gör idag? Varför, när Frank då skulle köpa det här huset utan sin fru och visningen var, varför fick han inte se vinden? Det är liksom det är en yta på typ 45 kvadrat i det här huset som han inte har sett men ändå köpt huset. Ja. Sen är det bara lite kommentarer. Musiken när Frank ser en viss silhuett i huset. Får jag titta, pappa? Det sker en inzoomning på Frank. Frank frågar Johannes Brost då, eller vad karaktären hette. Vad är det för maskin? När han liksom ska gå med sin Ghostbusters-maskin. Det här mina vänner, det ska registrera energi. Och på den tiden så räckte det. Ja. Man behövde liksom inte överanalysera. Så här, vilka energier, vad menar du? Är det någon frekvens, någon hertz eller bla bla bla. Den plockar upp energier. Ja, kul att hans nästa maskin. Det är bara så här. Vad är det här för maskin då? Ja, den är som den förra. Den plockar också upp energier fast den är mycket starkare. Nu jävla Frank ska du få se. Jag har en kommentar om Johannes Brost som skådespelare för jag tror inte karaktären gjorde det här med mening. Det är varje scen när Lena Endre är med. Då kan Johannes Brost inte hålla ögonen i styr. Ja. Jo, så får ingen vistas här inne i rummet för det stör mätningarna. Sen när Johannes Brosts karaktär använder den här apparaten och liksom ska fånga energier så lyckas han inte göra det. Och så säger han så här. Förresten tror inte jag att vi hittar någonting med den här apparaten. Nej, i alla fall. Det tror inte jag heller. Så när Allan då, Johannes Brosts karaktär, dör så här bara kommer en massa rök och han försvinner. Ja. Polisen på 80-talet verkar ju inte vara speciellt bra. Har varit speciellt bra i alla fall. För att, jag menar, Allan dör. Frank bara så fan, demonen tog honom typ. Liksom, han är borta. Polisen accepterar det. Ja. Och drar. De tar inte in Frank på förhör. Nej. Som den enda personen som var där när en annan person dog. Sara i ett desperat liksom, försök att rädda situationen. Istället för att liksom, typ slå sönder ett fönster och hoppa in i huset så gör hon det här. Filmen i slutet spårar ju. Det är liksom så här som att filmskaparna bara, hur mycket har vi kvar av budgeten? Jävla så mycket. Shit. Ja. Dags att liksom slänga någon genom taket.
Och sen när allt är över så ser man så här Allan, spöket Allan då. Så bara typ så här ser ut som att my job here is done. Och försvinner. Du har inte gjort någonting, Allan. Nej. Du har inte gjort ett skit. Nej. Du är som bara ett pervo och så dog du. Nu har jag pratat rätt mycket så att nu är det dags för lite citat. Ja. Hannen måste göra sig fin för honom och sen kan de para sig. Här så säger vi knulla. Du, jävligt tur för dig att jag kör upp hit alltså. Vad fan ska du göra om Du var jävligt glad för att jag kör upp hit alltså. Och så säger hans barn någonting, hans dotter då. Och så, hans svar är så här. Nej, det har aldrig varit roligt, Lotta. Det har aldrig någonsin varit roligt alls. Så kommer Sara in. Va, du, ha en bra dag du. Om du kan. Ups. Du, ha en bra dag du. Om du kan. Men jag vill ge en special shout-out till killen som faktiskt spelar brevbäraren. För mig så var det liksom the icing on the top. Om Kjell Bergqvist var liksom glassen, så fan brevbäraren alltså. Kommer minnas dig i några minuter. Nej. Men det var roligt. Men Sam, då har du sett en av Sveriges absolut första rysare. Är det något att rekommendera? Jag har rekommenderat Sune Sommar. Jag har till viss del rekommenderat Sökarna. Men den här gången så kan jag faktiskt inte rekommendera den här filmen. Den är alldeles för dålig. Och även om Kjell Bergqvist är väldigt underhållande i den här filmen så liksom, det hjälper inte tyvärr. Det jag skulle kunna säga för de som typ är skräckfantaster där ute. Så har du sett all skräck och du är typ relativt ung och inte sett den här filmen, då skulle jag ändå säga att det är en del av historien så man kan se den. Och vill man se den så finns det att se på Netflix. Men annars, tyvärr, inte den här gången. Jag säger så här, jag älskade Kjell Bergqvist och jag tycker om brevbäraren. Så att de första typ 45 minuterna tycker jag var fortfarande riktigt underhållande av de anledningarna. Spökerierna, nej, inte riktigt. Men, kom ihåg, den här filmen skrämde mig när jag var liten. Den kanske kan skrämma någon liten 10-åring där ute också. Ja du Sam, finns det några bättre svenska skräckfilmer då? Förutom Låt den rätte komma in. Fan. Av alla svenska skräckfilmer vi har sett då. Om du bara liksom... Alltså så här, just Kjell Bergqvist och brevbäraren gör den här mycket mer underhållande än de andra. Sen, alla är skitfilmer. Men för er som är nya till vår kanal så vill vi absolut rekommendera vår recension kring Sulens sommar och Sökarna. Det är intressant att titta på de här filmerna igen, även om jag inte hade sett dem tidigare. Men innan ni kollar på dem så får ni väldigt gärna trycka på prenumerera på vår kanal. Och tack för att ni tittade. Vi ser fram emot att snacka mer film med er framöver.